Hej, jag heter Yvonne. Jag vill visa dig två olika sätt som du kan hjälpa dig själv att må bättre om du känner till exempel att du har så mycket känslor eller tankar som får dig att må dåligt. Att det känns som att du inte kan andas eller röra dig, eller att alla känslor bara väller över dig, även om det är andras känslor som du plockar upp eller om det är dina egna. Så ibland kan det bli så mycket att det känns som att man inte kan ta sig ur. Och då vill jag visa dig två olika sätt som du kan hjälpa dig själv på väldigt snabbt. Det här är ingen metod som kommer att hjälpa långsiktigt, för alla känslor är egentligen energier och all energi behöver omvandlas. De kommer inte bara försvinna. Så även om det här hjälper kortsiktigt så kommer man behöva göra någonting mera för att omvandla dem sen. Tänk på att andas djupt in och ut. Den första metoden, om du känner att du har så överväldigande mycket känslor i dig så det nästan känns som att du ska gå sönder eller att det gör så ont. Föreställ dig då ett vitt ljus som kommer uppifrån och går igenom hela ditt huvud och fyller hela dig, din hals och ditt bröst och dina armar och dina fingrar. Det går ner genom din mage och ner genom dina ben och dina fötter. Ut i varenda del av dig går det här ljuset. Och sen tillbaka till magen där det snurrar runt, runt. Och när du känner att det här vita ljuset har kommit in i varenda cell och varenda del i din kropp, då låter du det stråla ut, tryckas ut från din kropp genom din aura. Det här kan du göra igen. Du tar det här ljuset in genom ditt huvud, låter det stråla genom hela dig, genom armarna och fingrarna och benen och fötterna. Och sen tillbaka i din mage och låt det snurra runt i din mage några gånger. Och sen trycker du ut det i din aura. Den andra metoden handlar mer om att du ska försöka omvandla din energi. Så då föreställer du dig att det går en tråd ner från ditt bäcken, ner genom jorden, ända ner i magmakärnan där den snurrar sig fast. Så då är du jordad i moder jord. Tänk på att andas djupt in och ut. Och sen så föreställer du dig att source light, ett vitt ljus, kommer genom ditt huvud och går igenom hela din ryggrad och ner genom den här tråden ner i jorden. Då är du ankrad i source och moder jord. Och då vill jag att du ska känna alla känslorna som du känner. Känn hur de känns och var de känns i kroppen. Och acceptera att du känner de här känslorna. Att det är okej att känna negativa känslor. Att känna sorg och ilska och irritation. Känn allt du känner. Och när du har känt det färdigt, då tar du och låter de känslorna och den energin följa med source light och den här tråden ner i jorden och genom jordens magmakärna. Så du trycker ner all den negativa energin
i moder jord och låt henne ta hand om den. Och så fyller du på med det vita ljuset uppifrån och låter det fylla din kropp. Så att du tar all den negativa energin och så omvandlar du den och trycker ner den i jorden. De här två metoderna borde hjälpa dig för stunden. Jag vill att du ska tänka på att om du mår dåligt så är det en indikation på att någonting i ditt liv behöver förändras. Du skulle inte må så dåligt om det inte var så att du behöver förändra någonting. När du mår bra så är det en indikation på att du är på rätt väg. Och när du mår dåligt så är det en indikation på att du behöver förändra någonting. Ju mer du motstår och gör motstånd mot den förändringen, desto sämre kommer du må tills dess att du gör en förändring. Och du kommer märka när det är rätt förändring, för du märker då att du kommer må bra och vara glad. I slutet av varje period där du mår jättedåligt så kommer det ha skett en förändring. Du kommer vara annorlunda. Alla känslor är bra att ha. Det blir bara extremt jobbigt när man håller fast vid dem och vägrar göra en förändring. För förändringar är skrämmande. Det är jobbigt att göra en förändring. Jag hoppas att det här har hjälpt dig på något sätt. Tryck på prenumerationsknappen för att få veta när jag släpper en ny video. Du får ha det så bra till dess. Hej då!